Ja, då är det dags igen. Det är spännande tider. Händelserna avlöser varandra. Dramatiken, ja, den står högt just nu. Och många är väldigt förvirrade just nu. Många inom alternativrörelsen tycker att det här är väldigt konstigt. Och vi skriver den 25 i fjärde, alltså april 2022. Det är en ny vecka. Det är en ny vecka för dramatik. Det börjar med måndagar och då är det alltid ett måndagsmys. Ja. Och som vanligt ska ni ha det största av tack. Fantastiskt, som vanligt. Det här går ju som på räls och det är väl anledningen då kanske till att alternativrörelsen börjar bli lite förvirrad. Ja, det är ju lite så att det är många som hör av sig nu och tycker du kan väl vara snäll mot Sveb-TV. Ja, eller hur? Ja, du måste ju göra en häpnadsväckande skada på globalisterna i det här landet. Eftersom inte de har nypt åt dem så mycket igår. Ja, vad ska man säga? Man kan ju säga som ska vara lite kritisk så här, så är det ju ändå så här att har man gjort någonting som spelar roll, då har globalisterna nypt åt den. Det är bara så alltså. Och har man inte gjort det, då är det lite annorlunda faktiskt. Det är inom ramen för deras system det här vi verkar. Och då blir det lite så där alltså. Man går inte så att säga omärkt igenom en kamp som sker på allvar. Det gör man inte, så nej, det får nog bli så liksom. Och man måste helt enkelt vara så, ja, vad ska man säga, det som ska återstå är väl i princip fysiska saker alltså, och då ska man helst ha så att säga lite backning i den ändan, så att säga att de drar sig lite för det, för det kommer se ut efter då, om man ska uttrycka det som. Och det här är svårt, det är svårt att förstå för många alltså. Mm. Och speciellt nu när de här tiderna är, när det här med jallarhornet eller kattlahornet eller bullhorn eller vad man nu väljer att kalla det för kommer upp, då är paniken rätt påtaglig. Och det är klart att den bästa oppositionen, den kontrollerar man ju själv, va? Så är det ju. Mm. Så är det ju. Mm. Men som sagt, det, man kan ju liksom inte ha statlig tjänst liksom och tro att det här kommer gå jättebra med att motverka den djupa staten i Sverige med sin Stockholmsbyråkrati. Det är ändå lite naivt faktiskt. Det måste man också konstatera. Det blir ju så att säga människor som, ja, som de inte kommer åt på det sättet, som har någon möjlighet att göra någonting i det här på så vis alltså. Och sen kan man ha folk som så här sitter på insidan i det här också, som hjälper till med det här, så kan man göra. Men ja, det här med frontfigurer som ändå, ja, går omärkta, det är som det är faktiskt. Det är lite eljest kanske. Mm. Ja, vi har en hel del att prata om som vanligt, och vi har ju till exempel det här med valutorna då. Det är mycket snack om det här valutafinansiella systemet börjar komma då, fast det inte har med någonting att göra i princip alltså. Det med skuldmättnad är ju inte populärt. Stagflationen börjar dyka upp på något konstigt sätt. Den fanns ju inte heller i de här sammanhangen. Men nu plötsligt börjar det hända grejer. Mm, vad det är konstigt, ja. Ryssland och Vitryssland har övergett kopplingen till den amerikanska dollarn och bytt till den ryska rubeln för tulluppgörelse. Så Vitrysslands finansminister Yuri Selivristov i en intervju med tv-kanalen Belarus 1 då alltså. Ja. Den vitryska ministern sa att motsvarande beslut fattades inom en månad. Detta är rätt eftersom beroende av tredje länders valutor är olämpligt, betonar han då. Och
Det kan man ju säga. Men en grej i det här, det är ju, om vi drar oss till minnes lite grann, vad är det som alltid genom historien har varit så att säga vägledande i det här? Det har ju varit det här med att man ska kunna expandera kreditmassan för att säkerställa likviditetsförsörjningen i realekonomin. Det har ju alltid varit det liksom. Och redan 1931 så sa ju den här sommaren då att det här med tre saker då, det var den här reformationen av det tyska banksystemet och Ivar Krygers imperium och sen var det nog mer. Ja, det var det med pundets koppling till guldet då. Det är det ju. Och anledningen var ju då att guldet kunde inte tas fram i en tillräcklig omfattning. Det skulle bli en hämsko, sa man då. En bromsande grej för det här med tillväxten. Att man måste ha tillväxt när man införde det här med skuldbaserat istället för guldbaserad myntfot. Och det talar man lite tyst om i vanlig ordning. Och sen har det varit på det viset. Så kom ju det här då framåt Bretton Woods där 45. Ja, och då skulle man göra dollarn till världshandelsvaluta. Och sen kom man fram till 71. Va? Då kopplar man loss den här världshandelsvalutan från guldet också. För att kunna öka kreditmassan för att hålla likviditetsförsörjningen igång. Och skulderna har följaktligen ökat hela tiden. Och sen kom man fram till 85 där ungefär. Och då kom man till det här med kreditavregleringen i Sverige. Och valutaattackerna som föregicks av valutaattackerna mot pundet och kronan. Ja. Och sen skapar man skuggbanksystemet 97. Sen kom kriget mot terrorismen 2001. Sen kom kraschen, eller vad man ska kalla det för, 2007-2008 där. Höll den på. Och nu har man skjutit det här alldeles för långt framför sig. Det går inte längre. Det gör inte det. Men en sak är lite lustig. Vad händer då egentligen om man inför fast myntfot igen då? Liksom man kopplar på guldet igen. Då blir det ju fast igen. Då blir det här, går det här tvärtom i utvecklingen. Det gör det ju. Fasta växelkurser var ju liksom en... Det var ju någonting man hade liksom för att inte det här skulle skena. Men om man börjar koppla till guld, då hur fungerar valutamarknaden egentligen om man har fast växelkurs? Blir det mycket derivat och så på den då, eller vad händer? Alltså, skulle skuggbanksystemet ens existera i det sammanhanget? Eller ur det perspektivet? Nej, det är ju det. Det skulle ju inte det. Och det här är ju konstigt. Vad säger alternativrörelsen ingenting om det här för? Vad beror det på? Ingår det här på något vis som en del av den djupa staten? De pratar inte så mycket om djupa staten på det viset i alternativ. Nu ska jag faktiskt samtidigt så passa på att tacka också. Naturligtvis ska ni tack för allt ni gör i form av gåvor på Swish och Patreon. Om att ni fördjupar det på konorberg.se och att det följer telegramtjänsten här. Men alternativrörelsen i övrigt ska också fortsatt ha tack för att de faktiskt tar det här lite mer på allvar än vad de har gjort tidigare. Pratar lite mindre om rymdödler, mystiska judekonspirationer, galaktiska rådet och frekvenser och olika energier hit och dit alltså. Utan försöker plocka ner det här till en mera sakligt grundat debatt och diskussion. Det är bättre, det leder mer framåt om vi säger som så alltså. Och någonstans i det här så, det är ju inte egentligen särskilt svårt va. Och det är många nu som tycker de vädrar ofärd i luften alltså. Och det är klart de hör av sig på mejl och det är hot och det är, ja, det är allt ifrån hot till, ja, jag vet inte. Varför har inte Wallenberg dödat dig liksom? Ja, de kanske tycker det är värt det. Eller varför har de inte stämt dig? Nej, det går inte att stämma mig till exempel. Det gör inte det. Det är helt meningslöst. Sådär. Bit är inte liksom riktigt. På det viset. Det är liksom inte de straff på följderna på sådana. Ja, som sagt. Och det skulle ju dessutom bli ganska fin reklam. Alltså det passar sig inte riktigt. Nej, det gör inte det.
har aldrig gjort. Och sen skulle, om det händer, då skulle det finnas människor som blir jättesura, alltså helt säkert. Verkligen upprörda skulle de bli. De kanske har något att berätta, man vet ju inte. Kan ju vara så också. Ja. Jaha, och vi vet ju vad det här handlar om nu. Vi vet att det här handlar om att de här övergripande, överstatliga organisationerna ska inte styra länder på det sättet. De ska finnas där som en gemensamt kontrollfunktion för att se till att inte länder börjar bete sig så som Sverige har betett sig under de senaste 100 åren. Det är ju vad som är modellen. Och förändringens vindar, de blåser och viner ordentligt nu. Fantastiskt. Helt fantastiskt. Och jag tycker det är bra när alternativmänniskorna försöker faktiskt att ta det här på ett mer seriöst sätt alltså. Och försöker hänga med i den övergripande utvecklingen av det här spelet. Och det är ju inte så märkvärdigt som ni märker efter ett tag. I början är det ju väldigt mycket man ska ta till sig och så vidare. Men efterhand så blir det ju mer lättsmält. När man ser mönstren i det här hela tiden. Det är ju hela tiden samma sak. Det är ju samma figurer. Det är samma människor alltså. Det är samma intressesfärer. Och så vidare. Och det går ju bara runt egentligen. Och matproduktionen är ju en sån grej. Alltså, och när man sa då kanske för, låt säga 10 år sedan. Att man använder det här, alltså så här, det som borde vara födoämnesersättning, det har man istället som en kontrollfunktion och man stoppar i saker i det här för att åstadkomma effekter som man då dels kan bruka för kontroll och dels då tjäna pengar på. Och så har det alltid varit i det här, det har aldrig varit något annat. Och det här går naturligtvis långt bak i tiden till Gunnar Alva Myrdal på 30-talet. Det finns ju liksom inget annat. Det är bara så. Tråkigt. Och det var verkligen inte så väldigt mycket bättre förr skulle man kunna säga. Och nu ska då alltså gifterna i matproduktionen, mediciner och gencocktails och så vidare etc. Den långa listan, den ska alltså, nu ska man se till att det här blir någon ordning på det här. Och det kan man ju säga så här, det kan ju heller inte ske över, ja så att säga, över en natt så där heller. Därför att om man har hållit på under så här lång tid så har man ju också i den mänskliga organismen byggt upp en viss resistens emot de här typerna av påverkan också. Och alltså en tillvänjning kan man kalla det för. Och det i sin tur innebär att gör man för stora ingrepp i det här, då kommer det bli effekter på grund av det då. Så det får ju liksom mattas ner eller trappas ner lite grann i en del fall. Alla fall är naturligtvis inte så, men många fall är ju faktiskt så att man måste göra så. Och ja, man kan ju tänka sig till exempel att det är de här flor och så vidare. Det har nog varit en hel del skulle man kunna säga faktiskt. Och frågan är hur mycket man vågar ta bort åt gången. Men det är möjligt att man kan ta bort allt, men det vet inte vi sådär på rak arm. För det är inte exakt som man har skyltat, men man håller på det här viset. Alltså. Och tusentals potentiellt skadliga kemikalier kan alltså förbjudas i Europa under nya restriktioner som man har försökt få fram då. Och det här är det starkaste som vi har gjort hittills då, det människan har fått med sig hittills. Och ja, det här är naturligtvis helt förjävligt. Men det är lika fullt så det är. Och ja, man får ta det i bitar även med det här då. Och ja, tråkigt, men i övrigt då så har makaronen och penne då. Ja, de här pastarätterna då, de har krigat i om en presidentpost i Frankrike. Och hur blir det där egentligen? Makaronen, han vann ju. Vilka förutsättningar var det här? Är det en del i det större spelet kanske? Det blev ju inte så där superbra stämning i Spanien eller i Frankrike som det verkar i alla fall. Det verkar ju bli lite stelt och tråkigt snudd på. Skulle man kunna säga. Vad är den pedagogiska vinkeln på det här? Eller opinionsbildningsavsikten, alltså värdeladdningen i det här? Det där verkar ju konstigt. Det var ju jättedåligt valdeltagande också. Det var det. Kan någon ha
tänkt liksom på någonting. Kan det här ingå kanske i ett större skede som kanske har att göra med NATO? Det där med NATO är ju vad det är, och det måste ju bort. Vad hon, Marine Le Pen, hon tyckte ju liksom att hon skulle i alla fall lämna NATO snarast möjligt om hon fick chanserna. Och NATO där, är det lämpligt då att NATO-länder fuskar med valen till exempel? Är det en bra grej? Är det seriöst det, när man håller på med fred och demokratiutveckling med valfusk? Hänger det ihop kanske? Och om många NATO-länder håller med om att det är okej okay med till exempel ett valfusk i USA, om det skulle visa sig att det var förelegat ett sånt, skulle det vara bra, tror. Kan någon ha tänkt på det här? Kan det finnas en tanke med att Sverige går med i NATO? Kan det vara så? Det här bråket i Ukraina, hur går det egentligen? Ja, är de kvar de här nasselassarna? Eller har de dragit? Hur är det där egentligen? Ja, det går ju dåligt för Ryssland, det ser vi i medierna. Ja, vi kommer tillbaka till det. Det är mycket speciellt just nu alltså. Ja, helt otroligt faktiskt. En annan sak då, det här med Durham alltså, vad handlar det om egentligen? Den här före detta D9, John Ratcliffe alltså, vad är det där för något? Va? Det är konstigt, är det inte det? Ja, jag vet inte. John Ratcliffe säger så här då i alla fall, att det var en samordnad ansträngning för att vilseleda det amerikanska folket. Adam Schiff hävdade att det var rysk desinformation, och sedan lät man den här informationen då säljas in av Big Tech och före detta nationella säkerhetstjänsten, det var 52 stycken där, som skrev på en lista där under veckorna fram till valet då 2020, vilket påverkar resultatet av valet. Jag tror att de lyckades med det här då, säger John Ratcliffe. Då pratar inte om fusket i sig, utan bara den delen då så att säga. Ja. John Ratcliffe tillade sen att hela advokatfirman Perkins Coie kan bli föremål för åtal. Det är de här vi har pratat om med Sassman och det här. Och det här Sassman-fönstret, hur det öppnar så här nu då. Och det verkar precis som att det skulle bli som vi har sagt. Alltså här, det kommer att öppna sig mycket mer. Och John Ratcliffe säger så här också. Det var en samordnad insats av Hillary Clinton-kampanjtjänstemän, av chefer som arbetar med de här då. Advokater som arbetar för kampanjen, alla som försökte lura den federala regeringen. Att bedra regeringen är faktiskt ett brott i de här sammanhangen då. Att göra falska uttalanden till federala utredare är också ett brott. Och när flera människor gör de här sakerna tillsammans då, jag tror jag att en korporation i alla fall, säger han, är jurist, han borde kunna ha en aning i alla fall. Och jag tror att det är vad som avslöjas i John Durhams handlingar. Om flera advokater från advokatbyrå försöker lura regeringen eller ljuga för regeringen, inte bara begå alltså säga, en smutsiga kampanjknep, utan liksom slänger iväg falska berättelser för att vilseleda utredare, kan en hel advokatbyrå som Perkins Coie bli föremål för åtal. Och det verkar ju inte helt orimligt att man kan göra, att de inte kan gömma sig bakom det, att den här juridiska personen i sig inte ska vara någon del i det här. Och det här är ju en rätt märklig så att säga juridisk fråga, för den finns ju liksom fullt, finns ju en analogi på det här när det gäller då, vad håller Ericsson på med nu? De är utsatta för någon form av åtal, fast då är det ju inte just Ericsson, utan nu är det tjänstemän där i det här. Och det, frågan är ju liksom, vad är liksom det rimliga i det här, och vad är det viktiga? Vad är det viktiga? Man kan ju säga så här, att straffa de här tjänstemännen som med all sannolikhet inte har gjort det här utan ledningens goda minne, det blir ju mer eller mindre meningslöst alltså. Det blir det ju faktiskt rent effektmässigt. Och pedagogiskt kan man ju också uttrycka det som då, hur opinionsbildningsmässigt då, att det kanske är bättre att låta de här gå fria då, precis som Nyberg fick gå fri i det här, för att visa att det här systemet är helt värdelöst. Vi ska inte ha det här systemet. Vi måste ha ett annat som är värt sitt salt. Det kan vara en bra grej att göra så nu. Faktiskt. Men det behöver vi inte så att säga lägga så stor energi på, för det är så att säga redan hanterat i enlighet med vad Robert O'Brien sa när han var här i samband med ASAP Rocky-rättegången. Det här handlar om det svenska rättssystemet och ingenting annat. Och det är precis
så det är alltså. Vilket man har valt nu, det återstår väl att se då möjligen. Men ja, den stora frågan blir alltså om man kan i skydd bakom en juridisk person begå så här mycket tvivelaktiga handlingar eller moraliskt tvivelaktiga handlingar och sen komma loss på det i det här. Då kan det ju bli så att då kan ju bolagen alltid skylla på anställda och de anställda kan alltid skylla på bolaget. Och det är ingen lyckad situation alltså. Och det är ju kanske vad man skulle kunna kalla för rätt så unikt i det globala rättssystemet. Alltså att, och händelse, som av en händelse så är det just i Sverige då som det här verkar ha växt till någon form av konstform. Lite som att, ja, verka utan att synas eller lite SNOMVD där kanske. Kan man ju tänka sig. Ja, det är ju lite speciellt faktiskt. Och vi har ju en del konstiga saker också nu i medierna här. Och det här är ju några, en sak som är väldigt konstig. Det är Alex Schulman som kan inte glömma skolpappan som hånade honom när han skulle svänga in på en parkering där och glömde blinka. Och han blev djupt kränkt av det här. Och det är faktiskt svårt att säga liksom, vad är det kontextuella innebörden eller värdelandningsmässiga innehållet då ur perspektiv av den här redovisade självuppfattningen som Schulman för fram här då. Och vi vet ju faktiskt det här, att vi har ju pratat om att det här blir ju inte särskilt bra med den här filosofiska materialismen och den självbildsrevision som står för dörren. Det kommer bli lite olyckligt för många. Så är det också. Och därvid lag så, ja, är det ju naturligtvis beklagligt, vi har sagt många kommer bli ledsna och ja, så att säga det, ja, den själsliga välmågan eller vad man ska säga, det psykosociala tillståndet i landet kommer att bli lidande i det här. Och jag vet inte liksom riktigt vad man ska säga om en sån här artikel i DN av Schulman där. Alltså är det så att han vill ha medömkan eller han tycker synd om sig själv eller vad fan är det frågan om egentligen? Det är ju liksom helt otroligt konstigt egentligen. Men jag vet inte. Och det blir ju inte liksom så här mindre konstigt då när man i DN slår upp det här med, ja, vad ska man säga, suicidalpreferenser då, att någon vill ta liv av sig då. Och så har man någon sån här, ja, vad ska vi säga, ja, inte psykolog kanske, men beteendevetare i alla fall, som tycker till i de här sammanhangen. Och återigen så är det ju liksom häpnadsväckande att se svaren i de här sammanhangen. Det är ju hela tiden något yttre alltså. Det är aldrig det där liksom att, och man undviker det alltså i längsta möjliga omfattning. Alltså det är helt otroligt alltså. Man skulle ju kunna tro liksom att man måste ju söka värden där man inte har högt sökt världen tidigare, om man nu tycker livet blir meningslöst och innehållslöst. Det är ju så. Det kan man nästan förundras över att man inte förstår när man, varför gör man inte det då? Varför vill man inte det? Är det så att man är så bottenlöst korkad själv då, eller vad är det? Vad beror det här på? Det här med känslogrunden och värderingar, vad är värde egentligen? Vad är värt något? Ensam all jordens, nej. Men så har man då ett exempel på någon då som har då en hund eller katt eller vad fan det var. Ja, och tyckte han skulle ta liv av sig då när katten dör. Ja. Har jobbat hela livet och allting och följt det här mönstret och har liksom inga glädjeämnen. Finns inga saker som, ja, känns bra helt enkelt. Det är bara tomt, meningslöst. Mm. Det här med att liksom utvecklas längs vägen. Det här med att glädja andra. Att göra någonting för att människor faktiskt ska uppleva en bättre tillvaro. Att föra mänskligheten framåt. Det är ingen poäng på det viset alltså som många är särskilt intresserade av att plocka eller ta. Det är konstigt. Jag menar, de flesta tycker ju inte ens det är roligt att sitta själva på en stubbe i skogen för länge. Det är ju så. Utan det blir ju liksom lite enahanda om man inte har någon form av social kontext på tillvaron. Om det nu är så att man måste ha, eller i alla fall det finns en möjlighet att den sociala kontexten har någon form av betydelse för den sociala välmågan. Ja,
Men då är det ju så liksom. Eller är det så att man på något vis tror att nej, det finns ingenting glädjefyllt med någon annan människa på hela planeten för eget vidkommande? Nej. Nej, men då så. Ja, då är det ju så. Men jag undrar verkligen om folk med handen på hjärtat, så att säga, inte på plånboken då, utan tycker att det är så. Det tror inte jag på. Det tror jag inte en sekund på faktiskt. Ja, och som sagt, när vi kommer in på det här med Ericsson-cheferna inför rätta, alltså de förnekar naturligtvis brott då. Frågan är väl närmast då om inte den större pedagogiska effekten gällande det svenska rättssystemet uppnås vid totalt frikännande då. Det är som sagt, det är väl lite en bedömningsfråga kanske det här. Och ja, jag vet inte exakt. Det beror ju lite på hur man utifrån sett bedömer att det medvetandet ser ut i befolkningen i gemen alltså. Och ja, det som sagt är ju datorer som räknar på det där. Så. Ja, de såg i alla fall samlade ut de här fyra åtalade Ericsson-cheferna som klev in i Solna tingsrätt då, i sal 16 idag. Och ja, vad ska man säga, den ska pågå i 17 dagar till den 24 maj. Alltså det handlar om 20 miljoner kronor som Ericsson ska ha betalat i mutor för att vinna ett kontrakt i afrikanska Djibouti över 10 år sedan då. Alltså enligt åklagarna vid Riksenheten mot korruption. Och som sagt, det finns ju en hel del att reda i de här sammanhangen. Det är ju själva fan att det här ska komma från SEC. Amerikanska myndigheter. Redan där är vi ju så jävla snett på bollen. Så det är ju... Ja, då kan man säga att det känns lite hopplöst. Men ändå, nu är vi ju på gång här. Vi har liksom... Jorden hade inte råd med de här avarterna som vi har slafsat runt i och tillåtit som befolkning betraktat. Så det får vi vara extremt tacksamma för mot omvärlden. Och de ska ha ett stort tack för det naturligtvis. Och, men sen när vi har fått reda på det så vill det ju liksom till att vi gör det vi ska. Va? Och inte sitter och gnölar över vår egen snöda filosofiska materialism i den delen. För det blir vad alla andra gör till slut då också. Och därför befinner vi oss där vi befinner oss just nu. Jaha. Och ja, det här är naturligtvis... en följetong då, och nu är den igång och den kommer att bli vad den ska bli, helt säkert, och det blir spännande. Och jag vet inte, vi ska inte föregripa det här så mycket kanske, men hur som helst, i USA då, och det här sitter ju naturligtvis ihop, och det sitter ihop med Frankrike och det sitter ihop med Ukraina i det här, så har vi det här att Sverige har ju en kraftig inblandning i Ukraina naturligtvis 2014. Hela investorsfären finns ju i princip där nere, och det är naturligtvis ingenting som man har missat från den sida som bekämpar den djupa staten. Självklart inte. Så är det ju inte. Nej, och det här har ju planlagts sedan mycket längre tillbaka än så också. Det här var i säck innan det kom i påse betydligt tidigare. Och som vi tog från början här med pengarna. Alltså att hela tiden den här likviditetsförsörjningen har varit problemet. Man måste göra de här sakerna. Man måste ha de här tre sakerna. Det kunde man räkna upp, och sen hände de där tre sakerna. Sen hände upptakten till andra världskriget, så hände andra världskriget, och sen blev det Bretton Woods, och sen blev det kalla kriget och så vidare. Och det här är de tillbaka vid. Det här går ju precis i hand eller i tidaxlar med de föreläsningar vi har hållit i den här saken då, för att försöka klargöra det här på något vis. Vi kan väl säga så här att det är numera i alla fall helt säkert uppmärksammat på internationell nivå. Och där har man faktiskt den märkliga inställningen att man delar vår syn på hur det här ser ut. Och man kan säga att i Restjugoslavien så finns det någon enstaka undersökande journalist som faktiskt gör sitt jobb alltså på riktigt. Och som tycker att det är anmärkningsvärt det här med det här telekombolaget och den verksamhet man har bedrivit globalt. Det blev liksom en liten aha-upplevelse där, ett litet, ja, vad ska vi säga, epifanes moment då. Ja, och i Michigan har man haft lite sådana här val då när det gäller representationen för republikanerna, och det gick fantastiskt bra för gräsrötterna helt plötsligt. Och den här, så att säga, institutionaliserade korruptionen på i det republikanska partiet, ska jag säga, har på något vis fått sig en törn alltså. Och kanske är det så med det här valet i Frankrike.
det ska liksom... ja... det ska liksom exponera någonting i det här. För det är ju som sagt inte bra om det är så att det förekommer valfusk och de är på något vis, så att säga, de har skett med olika länders goda minne. För det måste ju vara så att de här underrättelsetjänsterna faktiskt gör någonting på jobbet också. Så kan man ju säga. Annars skulle det ju vara väldigt lätt att... ja, om man säger till exempel, det är ju rätt mycket sådana här raskravaller, vad ska jag kalla det för då? Ja, kulisser av raskravaller i alla fall. De här islamska fundamentalismer och så vidare. Fundamentalism och det här med, ja, olika konstiga attentat som har varit där genom åren nu. Mm. De måste ju, säkerhetstjänsten måste ju ha hållit rätt noga koll på det. De måste ju, och om man nu ska säga att man ska hålla tron på de här kulisserna, så måste man nästan misstänka då att, ja, men skulle inte de här lirarna då egentligen försöka ta sig in i parlamentet och sådär? Ja, men ungefär som det här med, ja, Miljöpartiet och Mehmet Kaplan och gråvargarna och de här grejerna, lite sånt. Skulle inte liksom de hålla reda på det där då? Tänk om de skulle tänka sig att arrangera valfusk och sådär. Att de kanske inte kommer att tänka på det då. Nu är det ju så naturligtvis, det är liksom, i all den här ironin då, så är det ju naturligtvis så att eftersom det är underrättelsetjänsterna själva som organiserar den här islamiska fundamentalismen, så är det ju naturligtvis vad det är, och därför kommer det ingenting så. Men alltså rent resonemangsmässigt, för hypotesens skull alltså. Men det hörs ingenting i den delen. Det är samma sak med den här fantastiska Rasmus Paludan. Ja, det där är konstigt. Måste man ju säga. Men som sagt, det beror lite på, tror jag, varför det ena eller andra sker. Så alltså, det beror lite grann på vem som ligger, så att säga, bakom och instigerar det här utvecklingsförloppet. Det kan man nog säga ganska lugnt och säkert. Faktiskt. Jaha. Och som vore det ens någon initierad som trodde att det inte alltid har handlat om Rysslands naturresurser. Det kan man ju säga är den övergripande frågan för allt det här egentligen. Ja, alla de här resonemangen vi håller på med nu. Och tidigare ÖB då, Sverker Göransson, han underkänner försvarets, då är det under svensk försvars, underkänner svensk försvarspolitik alltså. Och ja, han tycker på något vis då att det här, de senaste 30 åren försvarspolitiken, intervju med SVT:s politbyrån då. Och ja, han sa en gång 2012 där att man skulle, att Sverige skulle klara sig en vecka då ungefär, och han säger att han än idag inte ångrar det här uttalandet med, ja, svenska folket måste få veta vilken försäkringspremie vi har valt. Och som sagt, det här har ju alltid handlat om att snyta åt Rysslands naturresurser. Det har ju inte att göra något med försvaret av Sverige. Det är inte så att, det har ju aldrig förelegat någon idé om, alltså, det kalla kriget var vad det var, alltså en jättekuliss, och det, precis som jag gått igenom. Och ni ska återigen ha ett stort tack för att ni sprider de här föreläsningarna, och det är jättebra och jätteviktigt. Och återigen alltså, att ni hjälper till att sprida de här Free People's Movement poddarna, det är otroligt viktigt, är det. Och det är också viktigt ur det perspektivet att nu kommer det här historien då med, ja, Katlahornet, och den kommer ju att dras till sin spets i och med att det pågick förhandlingar igår. Nu vet vi inte riktigt om det har gått om de där förhandlingarna, men det vad som kommer hända är ju i alla fall att någon av plattformarna, sannolikt Twitter då, kommer ju att bli, så att säga, ja, läckan i det där alltså. Och då går det inte längre, då spelar det ingen roll vad de gör de andra plattformarna, för då blir det för stort helt enkelt. Då kommer mättnadsgraden bli helt okontrollerbar. Och stänga ner nätet är ju liksom inte aktuellt så länge Ericsson befinner sig under kontroll av amerikanska justitiedepartementet. Och det lär inte släppa i brårasket, om vi säger som så. Ett sådär inte helt osannolikt utvecklingsalternativ, det har jag gått igenom ett par gånger, men jag gör ju det ganska snabbt så här i förbefarten för att det inte ska bli så jävla uppenbart då. Men om man ska ta det då lite med det klartext, så är det ju faktiskt så här att, ja, det vore ju ganska så smakfullt då, kan man säga så här. Det här med Ukraina-frågan är ju mer eller mindre en intellektuellt död fråga nu, och man konstaterar ju då att, ja, hur mycket vapen och pengar man än skänker till Ukraina så verkar det mest försvinna. Och nu börjar dessutom vapnen dyka upp hos Hamas och såna här grejer. Och det måste man nästan tänka på i det här läget, att
om då man inte har någon kontroll på vad vapnen tar vägen, det har, vägen, och det har man inte alltså. Mm. Så kan det ju möjligen finnas då människor i Ukraina och kanske inte minst då de här nasselassarna då. Som, ja, de skulle ju kunna tänka sig att sälja ett par stycken av de här då. Ja, till någon som vill köpa dem. Mm. Och vips. För något krigande med de här, det är ju inte aktuellt med att göra. Vilka ska göra det? Man levererar ju inte det där till några reguljära enheter. Så är det ju inte. Utan så fort de närmaste östra delen av Ukraina, då är de där på driven. Såklart. Och till salu. Och det där är ju någonting som man börjar förstå då i väst. Att det kanske inte är sådär alena saliggörande i alla dagar liksom. Och på frågan om, alltså återgår till Sverker Göransson då förresten, ska vi koppla vidare på det sen då. På frågan om hur bra Sverige skulle klara ett angrepp idag, svarar han. Man kan kanske inte bara vara så tvärtydlig i det där då, men vi är betydligt bättre förberedda idag än när jag lämnar Försvarsmakten. Då hade, det han menar då att folk har i alla fall något större politisk förståelse än vad man hade då för under invasions försvarstiden, då var det ju verkligen, då var det ju kalla krigets så att säga, värderingsgrunder som gällde. Och då trodde man ju på allvar att Sovjetunionen skulle då av någon anledning göra då ett invasionsföretag gentemot Sverige. Och liksom det är ju helt hål i huvudet på alla sätt och vis liksom. För vad då? Jag menar, det är fortfarande så här, nu sitter vi ju i den situationen att Europa sitter i knät på grund av på Ryssland. På grund av kraftförsörjningsfrågan alltså, energifrågan. Mm. Så är det. Och det var ju liksom helt givet. Och NATO-doktrinen bygger ju på att hålla Tyskland nere. Ja. Så att USA kan man innehålla Ryssland ute, så att Ryssland inte kan etablera handel med Västeuropa. Det är ju liksom själva fundamentet i doktrinen i det här. Och det är inte alla som har liksom riktigt greppat det där, märker jag som. Men det kommer ju. Ja, han har en del att berätta och göra en sån här i alla fall. Men om vi ska återgå till vad är det då? Den här Ukrainas frågan är ju då intellektuellt död. Och den kommer ju någonstans, så kommer ju det här hamna uppåt kärnan till. Alltså man säger så här, Ukraina är ju liksom, ja, det är vad det är nu i det här. Det måste ju städas en massa och det måste till någonting. Och vi sa för länge sedan sa vi så här då, eller precis där i början på 2014 så sa vi så här. Det måste bli någon form av, ja, i alla fall internationell förvaltning i det sammanhanget. Nu har ju Ryssland gjort som de har gjort då, så här, men det är fortfarande inte orimligt att tro att Tyskland måste ta sitt ansvar i den här delen också. Och det kommer ju att bli betydligt lugnare där nu. Vad det lider i alla fall. Och då måste ju så här speltrycket gå upp, men då är det ju som sagt viktigt att vi är med i NATO när så att säga trycket sjunker i Ukraina då. Alltså det geopolitiska utvecklingstrycket. Och då ska vi helst vara med i NATO. Ja, för då, eller har gått med i NATO just alltså, för då är det ju som så att då har ju faktiskt Ryssland lovat att de ska, ja, så att säga administrera den frågan med att folk har levererat vapen till de här nazisterna som har skjutit och dödat då rysk personal i det här som är då folkrättsligt då kommer visas vara en så att säga, ja, en rättsligt oklanderlig manöver i ljuset av de här kemlabben och så vidare och så vidare. Det är barnhandel och det är allt man kan hitta på, alltså organhandel och så vidare och så vidare och så vidare. Mm. Gensaxar. Ja. Och när trycket går upp då kommer trycket öka på Sverige. Då är vi med i NATO och då måste vi naturligtvis ha NATO-trupp här. Så är det ju. Och när vi väl har fått den här NATO-truppen där så kommer den här parallella utvecklingen med Joe Bidens verksamhet på olika sätt. Och framförallt hans son då, som han inte har med att göra, men han har ändå haft en storleksordning 19 besök i Vita huset av sonens affärspartners, trots att han inte har vet vilka de är mer eller mindre då. Det börjar ju bli riktigt löjligt det där, men det håller ju bara så länge, och meningen är väl bara att det ska hålla så länge som att
ja, det här andra hinner spela ut sig som det ska då. Och då blir det ju en annan fråga. Helt plötsligt. Och då är vi väl kanske framme vid mellanårsvalet där alltså. I november 2022, alltså i år. Mm. Och då kommer det här hemska. Som Jan Guillou inte ville skulle komma. Ändå då. Mm. Då kommer ju det. Och en stor del av det här, det går ju ut på att sanera det republikanska partiet inifrån också. Precis som vi såg prov på idag då, nyss. Det måste liksom till så mycket. Det går inte så enkelt. Det sitter för djupt. Det är för stort. Det är för många, helt enkelt. I väst. Det är för korrumperat. Det är ju så. Ja, och som sagt, det är inte så mycket att välja på för den djupa staten nu alltså. Och ja, Clinton försöker ju mörklägga allt det här via sina advokater nu. Det går liksom inte att stoppa ner den här katten i den här lådan igen alltså. Det är bara så, den är ute för alltid alltså. Och Hunter Bidens laptop, det kommer ju ännu mer information om det. Och, så, och det här går ju alltså inte som det ska i Ukraina för den djupa staten, inte på minsta vis alltså. Det går riktigt dåligt helt enkelt alltså. Och det här milisgänget då, det är ju så att nu är de på den bogen att ja, de säljer vapnen helt enkelt. Och det är ju inte första gången det här händer. Det är liksom den modellen där nu. Och som sagt, det är panik i den djupa staten nu. Och inte minst beroende på det här med Twitter och Elon Musk alltså. Och det här med det här vänliga köpet han gör nu då, och nu måste ju folk börja tänka sig då, vi får mycket mer betalt än vad vi får om vi säljer det på öppna marknaden, och varför skulle vi inte göra det då? För då gör vi inte det här och han lämnar, då lär det ju falla duktiga tag, då förlorar vi pengar istället. Och alla som inte har någon större nytta, alla aktieägare alltså, som inte har någon större nytta av den här avlyssningshysterin och kontroll, ja, de kommer ju att vika. Så är det också. Och sen är det problemet med de här rättsliga påföljderna, här med algoritmer och shadow banning och allting. Det kommer ju också upp. Så, det kommer ju upp i alla fall. Och det går inte att göra så mycket åt. Det blir bara det i alla fall. Och vi får väl hoppas att det här går så friktionsfritt som möjligt alltså. Och det här med, ja, vad ska vi säga, vax... tramset då, det är ju vad det är nu här. Och det är lika intellektuellt dött som det var nästan från början här. Alltså, som när vi börjar säga att vi lägger inga virologiska aspekter. För det finns ju, ja, det finns någon form av influensa där då. Då. Ja, det gör det ju. Och de som är känsliga för det där, de är känsliga för det där. Men resten är ju liksom det här PCR-testet. Och det är ju liksom en jättelöjlig konstruktion liksom. På hela taget faktiskt. Och sen är det ju frågan om vad det här vaxet är. Men man, det här var ju planerat också sedan länge då naturligtvis. Den djupa staten visste att det här skulle bli så här, och hela tiden vet att det här, de måste dölja det här bakom någonting av utvecklings, någon form av utvecklingsförlopp. Och de som motverkar den djupa staten, att de har också känt till det här, de måste i sin tur spela ut för att få en annan utvecklingsriktning på det här. Och sen har det någonstans längs vägen alltid funnits vissa brytpunkter då. Då det här har kunnat ta ena eller andra vägen. Och sen har man då utifrån de möjliga alternativen då planerat omfall i det här då. Då för att komma tillbaka till den utvecklingsriktning man själv önskar. Och det här har skötts av datorer, den här beräkningen då, de här kvantatorerna. Och ja, det är väl inte så mycket att be för i den här delen alltså. Det är många som är rätt så besvärade här, och i Florida har man då stängt ner Disneys förmåner. De har haft allt från skattefrihet till gud vet vad alltså. Hur kommer det här så? Varför har ingen sagt någonting om det tidigare? Är det här rimligt att man ska ha på det viset överhuvudtaget? Eller är det inte det? Är det bra för ett samhälle eller ett enskilt intresse? Håller på det här viset. Kan det här enskilda intresset bli korrumperat som alla andra intressen kan bli? Ja.
biter sig den kanske kvar lite bättre där då. Kanske den gör det. Mm. Korruptionen alltså. Ja. Och det här med att Wikipedia suddar massa saker och mörkar och det här med Rosemont Seneca Technology till exempel och det här bolaget som har framställt patogener då, bland annat Ukraina är kopplade till det då. Och då försöker man då sudda det här, förekomsten av de här uppgifterna på internet och Wikipedia. Mm. Man kan säga så här att med en till eller sannolikhet gränsande visshet där alltså, skulle man nästan kunna säga. Man kan nog nästan vara helt säker på att det kommer bli rätt mycket rättsliga påföljder för de här techjättarna. Det kommer det att bli. Mm. Och det är väl det egentligen, att det måste ju finnas ett rättssystem. Det räcker ju med det, ett enda egentligen som håller streck i det här. Och man kan nog nästan kallt räkna med att det handlar om det amerikanska i den delen. Vi ska nog inte räkna med att det här går att dra via det svenska rättssystemet. Den svenska juristkåren är inte av den moralfilosofiska kalibern helt enkelt. Det är ju så. Det är ju liksom inga krigare som är beredda att offra sig själva och sin egen sociala situation för någonting liksom. Nej, det finns ju inte på en karta liksom. Det är bara så. Ja. Ja, precis. Det är ju trevligt att vara där. Och den här stämningen från Donald Trump och Hillary Clinton, den blir naturligtvis inte alls avvisad då. Och det är så dumt så det är inte klokt. Där. Det är verkligen panik då på det här gänget. Då. Och Durham, han har ju liksom inte talat om vad han har gjort. Såklart inte. Han talar ju om så lite som möjligt av det han har gjort. För att kunna dra nytta av ett överraskningsmoment. Det är ju liksom inget bra att ge motståndet en massa förberedelsetid. Varför ska man göra det för? Då får man uppenbarligen sämre verkan i målet. Sådär. Och vad ska vi säga? Zelenskyj, han behöver 7 miljarder i månaden, men det tog vi upp förra gången också, så det behöver vi inte nämna så mycket om egentligen. Och de här börsjättarna, det är ju egentligen, vi har ju fullt hus där, Atlas Copco, Reflam, Tetra Pak och Volvo, Ericsson och så vidare va. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det är ju liksom, och de visste ingenting. Någon av dem. Och vi fick 3 stycken särskilda sändebud och ambassadörer där. Göran Persson, Carl Bildt och Jan Eliasson. Och de visste heller ingenting. Nej. Ja, det är som det är. Kort sagt. Ja, det blir speciellt. Och som sagt, det är en undersökning igång som hävdar då att Hamas och Hezbollah har fått tag i NATO-utrustning då. Till exempel de här Javelin-missil eller luftvärnssystemet alltså. Som norrmännen skänkte. På svarta marknaden. Men nu kommer det så bara det att om de här dyker på, om de dyker upp där, vart tar pengarna vägen då? Vet man det? Ja, en sak vet man i alla fall, att de måste ha en jävla massa pengar. Därför att de här legoknäktarna krigar inte gratis. Får de inga pengar, då blir det som det blir. Och då, därför kan vi vara, alltså vi kan vara helt säkra på vad det här kommer sluta. Det kommer sluta med att de inte får någon lön när de slutar kriga. Det är vad det kommer sluta med. Det finns inget annat. Inte en chans, helt enkelt. Ja, Blinken då, han har varit där då, Anthony Blinken, och han har haft möte med Zelensky, och Ukraina är stark och Ryssland har misslyckats. Och man kan också säga då att rösterna för att sluta slänga amerikanska skattepengar i ett svart hål, de inte, minskar inte heller faktiskt det där. Och, så när varken pengar eller vapen
ja, man vet varken var de tar vägen, alltså pengar eller vapen alltså. Och dessutom är det inget krig i någon egentlig mening, och man omgrupperar eller flyr med Nasseligan. Ja, då är det ju som det är, va. Det är ju liksom inte mycket att be för. Det blir bara som det ska. Och vad det blir sen, det gick vi ju just igenom. En annan liten lustig grej, det är det här med det med danska vino som du tog upp, det där med oljan där. Det här är ju det är dinosaurier alltså som har blivit oljan. Tydligen, då sägs det ju. Mm. Och det här är mycket märkligt, det här med abiogeniska processer. Alltså abiogenisk petroleum, hur det skapas liksom. Det där är konstigt. Mm. Och nu var det ju sådär med de här mammuterna igen alltså. Som hade dött av klimatförändringar, hade blivit så varmt. Och människan fanns ju för fan i alla fall inte i lika stor utsträckning som nu, va. Och vår, så att säga, vårt klimatavtryck eller... Det var ju vad det var. Precis som idag, fast det var väl något mindre då, kan vi väl misstänka då. Så det var väl inte människan som dödade mammuten i alla fall då. Den dog ändå. Och det i sin tur innebär ju då någonstans att det här verkar ju kunna fluktuera i alla fall. Alltså människan eller människan inte. Det verkar ju inte styras av det direkt. Men helt plötsligt så, eller... Ja. Men om man tittar på de här halterna då med koldioxid eller sådär så... Det tyckte jag varierat ändå alltså. Det kan man sitta i såna här isprover då. Borrkärnor. Mm. Men det kanske inte heller spelar någon roll egentligen. Det verkar vara mycket som inte stämmer riktigt med vad man har sagt tidigare. Mm. Ja, det är konstigt det där. Faktiskt. Ja. Och som sagt, vi har börjat med några slags mystiska obligationer av Riksgälden. Börjat med då, då. Och ja, den första gröna kreditgarantin då såklart. Och, ja, jag vet inte vad man ska säga. Det är väl mera pinsamt helt enkelt. Och ja, olja och gas bildas fortlöpande med utgångspunkt långt ner i kontakt med flytande lava och kolväten under tryck. Och ja, sådär. Det är väl lite som det är numera. Med att folk börjar tro lite mindre på det här helt enkelt. Och som sagt, miljardlån till Preem för ombyggnad i Lysekil. Om det inte är varken något miljöproblem eller brist på den här oljan då. Och det är ju väldigt konstigt det här alltihopa helt enkelt. Det verkar ju mest vara en konstruktion alltså för någon form av politisk styrning. Och det är ju inte riktigt vad som har framgått. Faktiskt. Det måste man ju säga. Ja. Det är ju lite sådär. Finansinspektionen granskar penningtvätt hos Klarna och Loomis. Det har vi ju talat om. Och i alla fall Loomis är ju kopplat till det här Panaxia. Och det är kopplat som sponsor till AIK. Och det här var en riktigt fin härva med han, vdn där Patrik, va. Det där var ju lite sådär helt enkelt. Och sen var det kopplat till Loomis då också i det där. Mm. Och sen var det kopplat till Broderskapsrörelsen också, va. Och sen fanns det en koppling till Heidelberg Cement tror jag också. Sen fanns det Dahlgrens bilar också. Om jag inte minns helt fel, då gör jag inte. Utan att för den skulle nämna namn i den saken. Men de får ge sig själv med tiden, som man så vackert säger i de här sammanhangen. Ja. Och jag har arkebiskopen Carlo Maria Vigano. Ja. Den nya världsordningens agenda kräver att Italien ska då försvinna eller utarmas då. Och det finns en Rare Foundation i USA som har skrivit om ärkebiskopen och rapporterat nyligen om ett brev han skrev där han skyllde på djupa staten inom USA, EU och NATO för kriget i Ukraina. Vilken rackare. Och det är det som jag har sagt, alltså, allt i kyrkan behöver ju inte vara dåligt. Det är ju så, alltså det... Finns ju folk som faktiskt behöver lite handledning i olika saker. Alltså, de behöver en bruksanvisning för att kunna leva sin tillvaro. Och ställer inga vidare krav på omgivningen i övrigt alltså. Ja, jag har blivit förvånad över
att dessa ofta överdrivna attacker också delvis kommer från kretsar av katolsk konservatism och den så kallade politiska högern. I många fall är de som jag skulle betrakta som allierade genom att först motsätta sig pandemifarsen och sen krigsprovokationen visar att de istället ställer sig på motståndarens sida till en grad att de inser effektiviteten och moraliska lagligheten av de så kallade vaccinerna eller framställer Zelensky som ett oskyldigt offer för Putins expansionistiska mål. Verkligheten är en helt annan och att förneka den eller dölja den för att stödja sina egna teser eller för att lyda sina mästare kommer inte att tjäna något annat syfte än att göra fördömandet av de skyldiga och deras medbrottslingar ännu mer rättvisa och motiverade. Den djupa kyrkan har till och med varit medskyldig till pandemibedrägeri och massvaccination trots förekomsten av misslyckade cellinjer i serumen. Den hycklande sidan av systemet stödjer marionetten Zelensky i Ukraina mot president Putin som är den enda statschefen som motsätter sig globaliseringen och de kriminella principer som inspirerar den. Och ja, vad ska man säga? Ja, som sagt, det är ju återigen det här med att det är budskapets sakliga innehåll som ska verka ledande. Det här med budbäraren alltså. Det duger inte som inte bara för man är en person och säger vad som helst. Det duger inte. Det måste ha bäring på den sakliga grunden. Det är ju så. Jaha, och det är ju naturligtvis lite sådär speciellt med då våra svenska medier nu, och Aftonbladet har en artikel idag då med att på den tiden väl även Ryssland går med i NATO, och det är ju naturligtvis helt, men så kunde det inte bli. Så kunde det inte bli alltså. Man måste ju ha en motpart, precis som vi går igenom på den här föreläsningen om uppkomsten av det kalla kriget. Det är ju planerat det här alltså. Det går väl för fan inte att alla går med i NATO, då finns det ju ingen motstånd. Hur skulle det se ut liksom? Det funkar inte helt enkelt. Och det förstår nästan alla när de tänker efter. Det finns inte i det här. Men sen är det samtidigt så att alla förstår inte att det här är en teater. Och då blir det lite knöligt helt enkelt. Och sen vet inte jag vad man ska säga, om man ska tro på det eller inte. Men att de gör så, men det får ju en var bedöma själv naturligtvis om det här är en trovärdig apologet för det han anför eller inte då. Och det här med kungahusen är ju naturligtvis, det hänger i och det vill inte ge med sig alltså. Och i det här ska man läsa mellan raderna då, det handlar naturligtvis om då engelska kungahuset då, det är Expressen då, och Donald Trump säger att Harry och Meghan borde förlora sina titlar. Och här måste man tänka till lite, vad gör han egentligen? Det handlar om den här intervjun med Piers Morgan som vi har talat om, han som är så lik den här gamla då James Bond-gubben där va. Mm. Det där är nog latcho med. Ja. Donald Trump säger att han är inget fan av prins Harry och Meghan Markles liv i USA. Den amerikanska ex-presidenten uppmanar nu drottning Elizabeth II att frånta prinsparet titlarna och rapporterar The Sun med hänvisning till en kommande tv-intervju med Trump. Alltså det vill utnyttja sina kungliga titlar för att göra en massiv ekonomisk vinning utan att göra de plikter som följer med titlarna, säger Trump till intervjuaren Piers Morgan. Alltså. Donald Trump går hårt åt prins Harry och Meghan Markle i en kommande tv-intervju med den kontroversiella brittiska tv-personligheten Piers Morgan, som gjort sig känd som en stor kritiker av paret, lustigt nog va? Mm. I intervjun förespår Trump att Meghan kommer att lämna Harry. Ja, det gör jag. Som du vet så brukar jag vara bra på att förespå sådana här saker. Ja, eller hur liksom. Ja, man kan ju säga så faktiskt. Det är inte fel alltså så. Men, ja, men förespå ändå liksom. Ja, ja. Mm. Ja, ja. Det är så. Och det kommer att ta slut på ett dåligt sätt, säger Trump. Han är kuvad, ja. Enligt Donald Trumps analys är prins Harry styrd av Meghan till en milda grad att han har gått med på att lämna Storbritannien för USA. Med allt vad det innebär för monarkin. Ja, just det. Ja,
Harry kuvad, whipped, säger Donald Trump och frågar Piers Morgan om uttrycket finns i Storbritannien. Jag känner till frasen, svarar Morgan. Jag kommer inte använda hela frasen, men Harry är den mest kuvade person jag någonsin har sett, tillägger Trump. Han har tagit titlarna alltså. Vidare berättar Trump att han skulle frånta parets titlarna. Frånta de här titlarna så ifall han var drottningens skor då alltså. Ja, hennes lojalitet mot landet, jag tycker att han har varit så respektlös mot landet och det är ett fantastiskt land. Jag äger mycket där, säger Trump i intervjun. Ja, ja, ja. Trots all kritik mot Harry och Meghan tycks det brittiska kungahuset ligga Donald Trump varmt om hjärtat, speciellt drottning Elizabeth som han har träffat. Ja, hon tycker om mig, säger Donald Trump. Alltså, här får man läsa lite mellan raderna. Vad är det han säger egentligen? Vad menar han? Kan det ha med IRS och kan det ha med SEC att göra? Kan det ha med skatteparadis att göra? Kan det ha med hållhagsbusiness att göra? Kan det ha med underrättelsetjänsterna att göra? Kan det ha med BBC att göra? Kan det ha med Red Bee att göra? Ja, jag vet inte. Vad hade kungahuset egentligen kanske varit då om... Ja, Red Bee eller utan Red Bee eller sådär. Ännu värre, om man hade Red Bee mot sig till exempel. Hur hade det gått för kungahuset då? Hade det gått bra för dem? Om de hade haft BBC mot sig. Det här Red Bee där alltså. Fan, konstigt. Dotterbolag till Ericsson. Ja. Han James Savile, han fanns inte inblandad där någonting. Nej. Och prins Charles, han hade ingenting med Savile att göra. Nej. Och Robert Maxwell finns inte alls med på banan här. Inte Rupert Murdoch heller. Nej. Nej. Inte det minsta. Jaja, men då kan det ju vara så kanske. Jag undrar om det är alla de där relationerna är riktigt vad de säger att de är. Ja. Ja. Nu har man sagt till på SVT till och med att prins Andrew var Epsteins nyttiga idiot. Jag undrar vad de menar med det liksom. Vad kan det vara? Jag har ingen aning faktiskt. Ja, och det finns en ny bok om brittiska kungahus som skapar rubriker i Storbritannien. Ja. Det är konstigt det här. Vad kan det betyda egentligen? Jag vet inte fan, alltså konstigt. Ja, ja. Och ett fartyg från första världskriget skickas till Moskvas vrak då. Och den här robotkryssaren då, och som är gammal i och för sig då, men nu för det här ska bli ännu bättre så lägger man då till att man kör dit en katamaran som är 110 år gammal alltså. Kommuna heter den där alltså och deltar i insatsen och det här är ju fantastiskt alltså. Och enligt militäranalytiker så ja, vill ryssarna bärga då hemlig utrustning med hjälp av den här rätt så ålderstigna båten då. Och ja, som sagt, och det blir ju ett legitimt mål om de ger sig in i sådana här verksamheter just nu alltså. Och det är kanske inte så lämpligt. Och frågan är vad det är för någonting då. Och ja, för det kan inte finnas någon strategisk planering bakom det här på något vis om man gör så här nu. Att det är ägnat någonting helt annat från rysk sida. Det kan ju vara allt från att man, det kanske ligger ett annat vrak alldeles bredvid den här till exempel. Eller något sånt där tokigt. Tänk om du gör det då? Eller kanske man ska sänka den här också och använda som minankare. I någon omfattning. Ja, märkligt det där. Vad kan man ha tänkt sig för något? Men det lär ju vi få se alltså. Och ja, den byggdes 1912 alltså och har tjänstgjort i båda världskrigen och används för bärgning då. Det får man ju se som en liten originell grej kanske i de här sammanhangen. Och som sagt, jag känner mig färdig med mitt liv, säger man i Dagens Nyheter då. Det här med känslogrunderna, värderingar och fina känslan och glädje i en tillvaro av medveten förändring och utveckling då är sannolikt inte någon svensk paradgren. Alltså det är ju inte det.
Och faktiskt har det nu gått så långt att klockorna håller på att stanna för många alltså. Det är ju helt otroligt alltså. Och här är den här mannen då som är snart 70 år och tycker att han är färdig med sitt liv då och funderar på självmord då. Jag är inte deprimerad och har en ganska bra hälsa och jag är glad att jag har kommit fram till det här beslutet. Och det är klart att ja, det kan man ju ett val man kan göra så att säga, att dö nöjd med livet, det kan ju inte vara det sämsta naturligtvis. Men det krävs ju liksom en viss själslig mognad för att komma till den insikten då. Och, ja, vad ska man säga? Jag känner mig inte ensam, jag är mycket ensam. Jaha, det där, det är liksom det spricker på första meningen liksom i det här. Och ja, men det gör någonting eller gör inte någonting som sagt. Det är väl där det ligger snarare då. Men det verkar inte vara liksom sådär, ja, det verkar inte hamna där liksom riktigt. Och sen har vi då någon form av beteendevetare som tycker till i de här sammanhangen och det gör inte saker sådär jävla mycket bättre om man säger så. Men ja, man ska säga, köpte en ny katt och börja på en kurs och gå ut och ta en stärkande promenad och rycka upp till största allmänhet liksom, så ska du se att livet blir roligt. Ja, tänk för fan inte efter, gör inte det. Mm. Ja, jag vet inte riktigt vad man ska säga i den delen. Det håller på att bli lite dumt helt enkelt för svensk vidkommande här nu. Jaha, och Marine Le Pen har då, ja, och löften om att lämna NATO, så börjar det även för svenska se ut som att det är dags för geopolitiska förändringar av tektoniska proportioner i Ukraina-konflikten utan ett valfuskande NATO anyone. Ja, det är inte bara Frankrike som är redo för förändringar. Hon säger öppet det, alltså då Le Pen då, att ja, och vidare kan man säga så här, man måste trots allt tänka på speltrycksförskjutningarna i tid och kärnans belägenhet på den norra flanken, alltså är i Sverige då, precis som vi talade tidigare, vad det här ska leda till för någonting. Alltså det är inte så att ett valfusk i USA kombinerat med ett valfusk i Frankrike kommer göra succé för NATO. Och när man som igår då går ut i Dagens Nyheter eller Göteborgs-Posten och förklarar då att Donald Trump hade rätt där och ja, den tyska militärbudgeten är ungefär som Säffle kommuns då. Ja, roughly. Ja, nej, men då är det ju som det är liksom i det här. Det kommer att bli vad det blir och det finns fortfarande de som säger att vi är helt galna, som säger att det ska gå så här med EU och med Israel och med NATO och så vidare där. Mm, vi får väl se. Precis. Och ändå är det så att de andra säger ingenting av någon anledning. Hur svårt ska det vara liksom? Ja. Ja, hon medgav i alla fall det här nederlaget då och men beskrev ändå sitt resultat som en lysande seger i sig. I den andra omgången besegrades kandidaten från högerpartiet och i den andra besegrades kandidaten från högerpartiet av den sittande presidenten då, ja, centeristen Macron då, och ja, vad ska man säga, hon har inget att klaga på, säger hon, och hon säger då, enligt Le Pens åsikt kan hennes resultat betyda att Frankrike är redo för förändring. Ja. Så. Det är väl ungefär så, kan man säga. Och Zelensky, han är ju som han är. Och han träffar Blinken. Och igår var det möte då mellan Twitter och Elon Musk då. Och vad man ska säga här, det kan ju gå fort det där alltså. Men frågan är om det är rimligt att det ska gå så fort. Det vete fan alltså. Det är fan ända fram i november som det här är liksom som längst då. Och frågan är om det ska blåsa på nu redan. Men det kan man också vända på och säga så här då att ja, det måste ju till ett överraskningsmoment hela tiden. Det kommer inte komma förväntat. Så visst. Mm. Det återstår att se, men jag har svårt att tro liksom att de ja, skyndar för snabbt alltså. Och en annan grej som har kommit upp
i det här sammanhanget också när det gäller Bill Gates då, som var inblandad i det här och ville ha med Elon Musk på den här miljödriven då, som han tyckte var jävligt larvig och kommer att visa sig vara extremt jävla larvig. Så ja, någonstans så säger ju folk att Bill Gates, han äger då, ja, jag vet inte hur mycket, men hur mycket som helst i alla fall, mark. Den här hur mycket som helst marken i alla fall, det är alltså odlingsbar yta, alltså det är 0,2% av den amerikanska odlingsbara ytan totalt sett alltså. Vem fan är det som odlar den här myten om den här marken? Och marken odlas ju inte i, den marken är inte odlingsbar i så stor utsträckning som det man vill göra gällande i myten i alla fall. Det är helt säkert. Ja, om jag skulle dyka ur bilden en gång, en sekund. Så där kanske. Så, det har jag gjort det första gången faktiskt. Jag måste snyta mig. Ja. Storbritannien då, Ryssland planerar folkomröstning, säger man i Omni då, som man ja, pysslar med riktig, vad ska man kalla för stackelordning eller vad man nu gör. Och Ryssland planerar att genomföra en iscensatt folkomröstning i den ukrainska regionen Cherson, skriver det brittiska försvarsdepartementet i senaste underrättelseuppdatering på Twitter. Syftet uppges vara att rättfärdiga den ryska ockupationen. Jag vet inte fan, alltså det där är ju lite sådär halvlarvigt. Riggade folkomröstningar eller inga alls verkar vara modellen alltså där. Ja. Jag vet inte vad man ska säga om det här egentligen. Och ja, vi, ja, vad ska man säga? Fortsatt upprustning många håll i världen kan man säga. Och ja, vi måste rusta upp till dess att när det gäller kärnvapen, häpnadsväckande nog, så måste vi göra det i massa andra sammanhang också. Det här är ju liksom lite löjligt nu. Jag menar, alla initierade när det gäller till exempel den svenska försvarsfrågan vet att det här alltid sen, ja, första gången då när man var på och hackade på Ryssland alltså, bara handlat om ryska naturresurser. Och i viss mån också då senare när man började bygga transsibiriska järnvägar och sånt. Ja, om kontrollen över strategiska naturresursflöden. Det kunde fan inte ha en massa järnvägar där när de ostindiska kompanierna åkte på vattnet. Det gick inte för sig. Nej, så fick det inte gå till där helt enkelt. Och det är ju inte så mycket att be för alltså. Och de här gamla ostindiska kompanierna då, de gamla Göteborg alltså. Och ja, det finns alltså ja, en gammal historia i Sverige och inte minst i Göteborg då, de här ostindiska kompanierna och deras verksamhet som har bedrivits och vad det har lett till. Och, men inte på det viset att det har, så att säga, hållits fram i den dagen det har varit i verkligheten, utan det här har ju liksom skönmålats big time, för det har ju varit narkotikahandel i en rätt så storskalig omfattning och så vidare, och slavhandel och hej och hå och så vidare i de här sammanhangen, och det går ju inte för sig, så hela vår historia är ju liksom ett skitigt träsk och ingenting annat, och det där har ju så att säga landet levt högt på, sen har det fortsatt bara på samma moraliska väg då. Och det kan man ju kanske förstå att man har undvikit att prata så högt om. Och som sagt, det här med att NATO-länder fuskar med då sina demokratiska val då, det blir ju lite så där att om det här är en allians då, och det här paragraf 5 då i Atlantpakten då, den här solidaritets- och biståndspakten, man ska bistå varandra vid anfall och ledda angrepp, ja, men då blir ju det vad det blir helt enkelt, det blir skitlöjligt och ingenting annat. Ja, och som sagt, valfusk i Frankrike torde komma på tapeten inte, ja, om en inte allt för avlägsen framtid då, kan man väl säga. Och det finns inget avtal om att ta hand om det här Mykolajev, som Zelensky säger. Han verkar ju då liksom, inte nog med att han verkar schizofren då, säger då
ja, Ramzan Kadyrov, men han verkar punda en del också. Sådär. Men nu vet ju inte vi hur det är med skådespeleriet, och det här är ju liksom ett överspel som får Joe Biden att framstå som direkt återhållsam och timid i de sammanhangen alltså. Ja, han kör verkligen Scarface-grejen här, Zelensky, och han förefaller ju ha ett rätt avspänt förhållningssätt då till sanningen då som beskrivning av verkligheten då. Det håller ju i sig där, och det är ju liksom ett aluminiumställe skulle man kunna säga, en aluminiumfabrik då i den här då Mykolaiv, och det här är ju väldigt sådär alltså, och ta hand om återuppbyggnaden där och så, och den svenska UD, de vill inte kännas vid det här alltså. Och sen börjar det brinna längs järnvägarna här. Och alltid när det börjar brinna så måste man nog tänka sig att någon har preparerat för att det ska brinna ordentligt. Alltså om det är anlagt och sådär. Alltså. Och då kan det ju vara bra då liksom med, om man ska ha en markbrand och sådär. Då kan ju aluminiumoxid vara en bra grej. Och så det är ju sånt som Sverige har faktiskt hållit på och lagt mycket tid på i Ljungaverket, Norsk Hydro och sådana här grejer. Det har alltid varit en fin, alltså superfosfatfabriken och det här. Det har alltid varit en bra grej att säga. Tyskland, där man, effekten av sprängmedel ökar ungefär 80% om man tillsätter aluminiumoxid. Det brinner snabbt alltså. Det blir varmt helt enkelt. Mm. Det kan ju vara bra. Mm. Och spraya banvallar med kanske också. Ja, man sprayar dem visst med etylenoxid också sägs det, men det vet jag faktiskt inte riktigt hur det är med det. Men, ja, det sägs ju så i alla fall. Ja. Det är ju som det är. Jaha, och det kunde ju inte bli dummare då. Och det kunde det ju faktiskt då. Men de här åtalade kunde alltså vara många fler alltså. Och det är ju lite konstigt alltså. Faktiskt. Ja, och det här har ju varit liksom en riktig, det är ju en riktig skojarbusiness alltså. Det kunde ju inte bli dummare, sa vi. Men det kunde det ju då, så idag är det uppe och igång alltså. Och de samtliga 4 åtalade så grov givande av muta, och som är fällande dom, ger minst 6 månader och högst 6 års fängelse. Och ja, vi får väl se vad som sagt vad det här hamnar i, landar i för någonting. Det beror ju lite på hur man har tänkt spelet i övrigt alltså. Sådär. Och ja, som sagt, det var helt utan ledningens vetskap då i sådana fall. Och, men det, tyvärr är det ju så att det kan ju bara bli ännu dummare i de här sammanhanget. Och ja, det här med att använda varumärket Tesla utan att någon gnölade säger vad det säger då. Och när det gäller stackel och länge man har stacklat och Nasdaq och vem som har befunnit sig där. Och Ericssons kroatiska intressebolag överväger att dra Kazakstan inför skiljedomstol, uppger Global Arbitration Review. Orsaken är en misstänkt korruptionsskandal kring en plattform för sjukvårdsinformation som Ericsson och Nikola Tesla levererade tidigare då alltså. Och 2016 skrev kroatiska telekomleverantören Ericsson Nikola Tesla ett avtal med Kazakstans hälso- och sjukvårdsdepartement som en portal för sjukvårdsinformation och värt 20 miljoner dollar, euro. Drygt 205 miljoner kronor alltså. Och ja, det är som vanligt alltså. Och det är muter och så här. Och det är ju på något vis så att det är överallt och det kommer hela tiden bara mer alltså. Och ja, det ursprungliga jugoslaviskt statsägda bolaget blev en licensierad agent för Ericsson 53 men privatiseras 94. Alltså, och vad man ska säga så här, att de styrde det alltså redan 53 och sen så köpte de in sig öppet då efter det här restjugoslavien trasslade ihop så där. Och ja, nej men oj liksom. Ja, det här är ju någon, ja, bolaget omsätter 21 och 2,9 miljarder kronor med nästan hälften av intäkterna från huvudägaren då. Och Ericsson uppger att man inte kontrollerar Ericsson Nikola Tesla på sådant sätt att det är en del i koncernen, och man tar sig för pannan alltså, att de inte ger sig någon gång alltså. Är det något, ja, alltså det är artikel efter artikel och det är olika medier och så vidare, men nej då, det är hedligt, det är bra, hedligt och bra. Ja,
Och då ska man, kommer de hamna i skiljedomstol, alltså. Ja. Ja, det är ju liksom bara som det är, vet inte vad man ska säga. Ja. I DI då, Jesper Motander skrev att Tesla var kroat alltså. Och fadern var serbisk präst och modern var serbiska, men Jesper Motander säger att han var kroat, jag vet inte. Det där verkar jättekonstigt. Är det gjort för att man ska, eller vad menar de? Det är klart att det är. Så, det är klart att det är. Så är det ju. Ja, man måste förstå att det är lite så här nu. Det gäller att få folk att fatta alltså. Och Wikipedia suddar alltså, och då när det gäller de här investeringarna med Rosemont Seneca Partners alltså, när det gäller kopplingarna till Hunter Biden. Men det är ju sparat, internet minns ju. Men är det gjort då för vi ska liksom ta reda på det där och visa upp det? Titta här, nu är det så här. Kan det vara så? Det kan det vara. Ja, det är det faktiskt. Företagsstöden kan få negativa följder. Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen. Investeringsskyddsavtal är ju vad det är då, som får företagsstöd också. Det här är ju då när då staten och kapitalet är i en symbios som inte går att påverka överhuvudtaget. Då är det ju bara så här. Och så har det alltid varit. Och ja, det är ju lite deprimerande kanske. Och Göran Greider, han får ett pris av Dagens Nyheter då. Och motiveringen kan man ju säga är liksom bedrövlig. Och det är Lagerkransen alltså som han får då. Och familjen Lagerkrans, det är ju Leo Lagerkrans och det här gänget. Och ja, behöver vi inte säga mer om det, men kan säga så här. I Rom bars Lagerkransen Corona Triumphalis, kan vi ju säga. Av militära fältherrar, imperatorer, alltså imperator. Som efter en förkrossande seger över sin fiende fick vid sin återkomst till Rom ett triumftåg i belöning av den romerska senaten, som inte heller var korrumperad naturligtvis. Den som Caligula gjorde horhus av fruarna med. Ja, det som erhållit Lagerkransen hade rätt att därefter bära den vid offentliga tillställningar. Ursprungligen var den av lager, men i senare tider kunde den vara enbart gjord av guld. Då. Det var väl girighetsbeskrivande och så. Diktaren Juvenalis beskrev en variant av guld och dekorerad med ädelstenar för säkerhets skull, som hölls över huvudet på fältören, en annan allmän slav. Fält av en annan allmän slav under triumftåget. Under kejsartiden blev det en symbol för kejsaren. Lagerkransen användes även för att dekorera hus och hängdes över porten för kejsarnas och översteprästernas palats alltså. Och det här har alltså då, den här utmärkelsen har då Göran Greider fått. Och jag tror man ska läsa det ur det perspektivet som jag just har beskrivit. Alltså det här ska nog inte ses som någon särskilt hedervärd grej alltså. Varken Leo Lagerkrans eller PM Nilsson eller det där gänget då, och familjen Lagerkrans. Jag har ju liksom sådär, ja, mycket för allmänhetens bästa, så kan man väl säga. Och inte Göran Greider heller, även om båda just de parterna ger sken av att, ja, så att säga, ja, de vill, eller de ger gärna sken av att de är det helt enkelt. Men i verkligheten så, ja, jag vet inte. Det lär ju visa sig om inte annat. Brinnande timmertåg orsakar 10 gräsbränder, och det brinner alltså de Valbo till Skutskär och i anslutning till den här sträckningen då, så finns det 2 stycken pappersmassafabriker, Karskär och Skutskär, och drar en helvetes massa energi alltså, de där 2. Och lustigt nog börjar brinna i något jävla ställverk där också. Mm. Det verkar precis som att det skulle kunna ställa till lite med den här balansen i kraftnätet. På något vis. Den där försörjs ju från Älvkarleby då. Mm. Jävla konstigt också. Det är ju, ja, en 3 mils linjesträckning. Alltså det är tågsträckning där. Och för de som har tittat på det. Det är väl cement slipers i alla fall, va? De brinner väl dåligt. Den här. Det är väl inte så gammal
banvall det där som börjar brinna. Konstigt där. Ja, man vet ju inte det här med. Det brinner ju ofta i Gävle i de här sammanhangen med centralhotellet och det där. Det är jävla konstigt alltså. Ofta varit mycket, ja, Briggenjärda också. Mycket eldfängd stad där alltså. Det är ju konstigt alltså. Otur alltså. Mm. Alltid var det så. Ja, ja, det är ju som det är alltså. Och som sagt, fasta växelkurser är jordens största marknad, där började vi ju, och det är ju liksom som det är alltså, kan man ju säga. Jaha, det är bara att erkänna att Trump hade rätt då, och det är ju faktiskt medialt trendbrott då när man ja, i Göteborgsposten, som det är ju Britt-Marie Mattsson och de här jävla stolpskotten liksom. Och ja, förskräckelsen var total när USAs förre president Donald Trump talade i Bryssel 4 år sedan. Det var i det gemensamma NATO-högkvarteret inför försvarsalliansens församlade medlemmar. Vilken buffel alltså. Sånt nonsens. Amerikanska tidskriften The Atlantic kallade talet för det värsta diplomatiska blundern på 70 år. Trump sågade medlemmars engagemang vid fotknölarna. Han ifrågasatte den transatlantiska samarbetets självklara, själva kärna alltså, hävdar kritikerna. Trump lät sur, otrevlig och odiplomatisk. Ja, men det han sa var i sak riktigt, och han har bara blivit mer rätt med tiden. Trumps budskap var enkelt. Europa måste betala för sin egen säkerhet och kan inte förlita sig på USA. Närmare bestämt 69% av försvarsalliansens samlade försvarsutgifter bärs ensamt av USA. I synnerhet Tyskland kritiserades därför hårt av Trump. Europas starkaste ekonomi hade då för 4 år sedan en försvars makt som var mindre än Polens hemvärn. Det var Polens hemvärn, det var inte Skövde då. Ja, okej. Okay. Mm. I ett för honom typiskt Twitterinlägg skrev Trump efter Brysselmötet: NATO-länderna måste betala mer. De förenta staterna måste betala mindre. Väldigt orättvist. Det här var eoner från Obamas silkeslena diplomatiska retorik, men Trump hade rätt och hans kritiker hade fel alltså. Det här står i dagens, eller Göteborgsposten alltså. Det Trump påpekade var att samarbetet inte kunde bygga på USAs militäruppgifter och ett gäng fripassagerare. Stora amerikanska militärbaser i Tyskland och Italien har utgjort en säkerhetsgaranti för hela Europa under decennier. Generationer av amerikanska soldater, piloter och matroser har gjort sin tjänstgöring på kontinenten samtidigt som de europeiska länderna har lutat sig tillbaka och gjort så lite som möjligt. Jag tänker sig. Alltså, det är endast baltstaterna och de östeuropeiska NATO-medlemmarna, såsom Polen, som uppnått NATO-målet med avsätta 2% av bruttonationalprodukten i försvarsutgifter. Det krävdes däremot ett fullskaligt krig i Europa innan tyskarna vaknade till. Förbundskanslern Olaf Scholz vände nyligen tvärt och gjorde det Trump krävt 5 år tidigare. Först när Rysslands militär ödelägger Ukraina inser européerna att de måste se om sitt eget hus. Ja, frågan är ju vad man gör, vem som gör vad och varför här, men det kommer utröna som är all önskvärd tydlighet alltså. Det var inte enda Trump fick rätt i. Trump försökte under 2017 övertyga EU om att köpa amerikansk gas i flytande form, LNG. Erbjudandet handlade till stor del om att hjälpa Europa bli kvitt det ryska gasberoendet. Men mottagandet från Europa var kyligt, dyrt och krångligt, svarade tyskarna. Billigare med gas från Ryssland alltså. Trump uttryckte i ett annat tal till europeiska politiker att deras länder aldrig mer skulle behöva hållas gisslan av en enda energileverantör. Profetiska ord. Så här ett par år senare har Europa hamnat i den prekära situationen att vi finansierar Putins krig i Ukraina genom energiköp. Större summor pengar har gått till Kreml i betalning för gas sedan krigets början än det som har hamnat i Kiev hos den ukrainska regeringen. Men nu får man ju, ja, det är ju lite, ja, det är ju här en pedagogisk övning så, tillvida att det liksom bedrivs verksamhet på det sätt som görs. Det pratar man ju inte riktigt om i den meningen alltså. Zelenskis verksamhet är ju vad den är liksom, och nasslassarna är vad de är liksom, och att de springer och säljer de här vapensystemen som de har fått och så där, det är, ja, men i alla fall alltså, det är ju liksom för ja, kulissens, eller spelet i kulissens skull alltså. Det här måste se ut så här, optiken måste
göra gällande någonting, och det måste människor förstå. Men det blir som, man bryter man ner lite för mycket nu, så ja, då ser det ju lite roligt ut alltså. Men det har ju gått så långt nu, så vi är så långt fram i spelet, så nu måste man ha med dem som är väldigt långt bak alltså. Det är därför det får se ut så här. Man kan inte säga då liksom, men ja, och så kanske några näbbiga då och säger så här, man säljer ju de där grejerna. Ja, jo, men ja, men du måste haja liksom, det är det större spelet här nu vi pratar om. Och därför vet vi att det här kommer att se ut som det gör sen också. Ja. Det var så enkelt och lätt att tycka illa om narcissisten Trump. En mindre lätt omtyckt politisk ledare är svår att finna. Men hans buffliga direkthet fanns också en tydlig kvalitet. Trump censurerade sig aldrig. Han kunde inte motstå lockelsen att peka såväl vänner som fiender i bröstet med sitt pekfinger. Lärdomen av detta är att det som sägs är oändligt mycket viktigare än vem som säger det. Det behöver man inte vara Trump-anhängare för att ta till sig. Mark my words. Som sagt, precis vad jag sa tidigare här. Det är precis så det är. Och när det här börjar komma i ormedierna av de prestituerade, ja, då är det ju som så bara. De är tvingade. De har inget val nu. De måste helt enkelt. Ja. Och ryska flygbolag, de har blivit tillsagda att förbereda sig för att GPS-systemen går ner. Och det kan ju bli lite spännande. Vad händer då egentligen om GPS-systemen går ner? Det finns, jag tror att det finns någon jävla svensk i alla fall som skulle flina. Fick inte så mycket betalt för det här, tror jag. Med GPS-systemen och datamusar och datamöss kanske. Ja, var det inte så något sånt? Ja, ja. Det där är väl... Ja. Det är ju som det är, helt enkelt. Jaha, och naturligtvis så varnar FBI för att det blir målsökande cyberattacker mot livsmedelsindustrin då i de här sammanhangen, såklart. Men vi får som sagt se alltså, att man kommer fota om valutorna nu alltså till guld eller någonting annat fast. Alltså. Det är fastheten i kursvärdet som är liksom grejen i det här just nu. Alltså. Det är ju, för då faller valutamarknaden, och valutamarknaden, FX-marknaden, alltså foreign exchange alltså. Det är den största ekonomiska marknaden på jorden. Den är liksom jättemycket större än de andra tillsammans alltså. Handel med pengar är den stora grejen. Och det kanske nästan alla förstår liksom, att så kan man nog inte ha det. Men jag har varit tvungen att ha det så för att överhuvudtaget kunna likviditetsförsörja den andra skiten. Men det här måste liksom bort. Men det kommer att bli en och annan revisor och en annan advokat och en och annan sån där. Färre alltså. Det finns liksom ingen användning för det där. Så enkelt är det. Jaha. Och Japan och Nya Zeeland kommer att öka sina försvarssamarbeten. Ja, när man ställs nu inför helt otroliga utmaningar alltså. Oöverträffade helt enkelt. Aldrig funnits sådana utmaningar tidigare. Nej. Ja, det kan ju tänka att Kina har synpunkter på det där alltså. Hur är det där med Shinzo Abes förfäder och sånt där? Jag vet inte. Det kanske är något på G. Jaha. Och Kina kommer att stödja Ryssland även om de använder taktiska kärnvapen i Ukraina, säger en före detta tjänsteman på kinesiska försvarsministeriet då, eller försvarsdepartementet. Vad ska man säga om det liksom? Det verkar som att det drar ihop sig ordentligt helt enkelt. Och det kan man förstå, som sagt. Och det här med att Elon Musk skulle hänga på filantropiska klubben där med då Bill Gates. Nej, jag vet inte. Nej. Det är lite halvlarvigt det här faktiskt, skulle man kunna säga.
Jaha, och det här med Tysklands ekonomi alltså. De har inga naturresurser, de är lite som Japan i den delen. För all del industri, men... Men de är rätt beroende av en rätt så saftig administration också. Deutsche Grulligkeit. Ja, det här med pengarna alltså. Vad är det för sorts pengar egentligen? Det verkar dyrt det här i alla fall. Alltså. 40 miljarder euro, alltså det är 400 miljarder spänn alltså. Vem lånar ut de här pengarna och så vidare. Som sagt, det är ett problem att göra mycket pengar som helst och varför? Ja, man vet ju inte. Ja, som sagt, det är lite med det där. Och Hunter Bidens affärspartner besökte alltså Vita huset 19 gånger utan anledning alltså. Och anledningen var i alla fall inte Joe Biden. Nej. Ja, ni ser ju själva hur det här börjar bli alltså. Det är ju liksom lite sådär alltså. Det är lite, inte bara så jävla lite sådär heller. Faktiskt är det rätt mycket sådär, skulle man kunna säga. Ja, och ja, som sagt, det här med japansk historia, det kommer naturligtvis komma upp ordentligt. Och det är inte sådär lite grann, de här historierna i mukten och ja, i början på 1931 och sådär. Det är helt otroligt. Det finns en historia där som får alltså nazisternas förehavanden framstå som, och Kina har inte glömt det där. Inte en möjlighet alltså. Nej, det är ju så faktiskt. Och Hirohito-familjen och Serafimerordnar och så vidare då. Och ja, det är ju som det är. Så. Och jag vet inte vad jag ska säga i den delen om det här med Kreml säger så här, att Japan har blivit ett fiendeland för Ryssland, säger de. I det här, och det är ju liksom ett ställningstagande det också, och det måste bli så nu. Det här går inte, det är för infiltrerat Japan. Det är för mycket historiska Serafimerordnar där alltså. Jag tycker Lillmåge får fan snäppa upp där. Det ska vi vända på den här skiten, så får man vända på den med stil liksom, helt enkelt. Så det, han får serafima sig lite i magen där. Det är nog det som gäller. Alltså, någon jävla sporongmedalj där från... Ja, det går bort helt enkelt. Så där. Vänd på det här med flaggan i topp åtminstone. Skulle man kunna säga. Och ta upp det i ljuset av vad som har varit framförallt. Alltså, håll inte på att kladda med någon ny jävla tuschpenna för att glömma det som har varit. Det går inte. En annan kul grej som jag såg, det var ju en sån här läkare som uttalade sig om alltså geopolitik. Alltså. Och det här tycker jag, och framförallt Vladimir Putins hälsotillstånd, alltså, det tycker jag var roligt. Den här läkaren framgick liksom aldrig riktigt när han uttalar sig då om så att säga geopolitiska utvecklingsperspektiv och såna här grejer. Så, och till och med en annan militär grej. Alltså, det framgick inte riktigt vad han byggde det där på. Liksom, utan det med, nu satt han inför det och skrattade lite, såg ut som han kanske inte riktigt menar allvar då. Så det får man ju igenom då. Så där. Men annars så, ja. Och den här så att säga Vladimir Putin-figuren som krampaktigt håller i ett bord där. Det vet inte jag om jag, och i klipp där alltså, hur det där är filmat och vad det är för någonting, det där är konstigt. Varför har man gjort så där för? Expressen? Verkar inte det där lite dumt gjort? Det måste man nästan misstänka att folk skulle se, det där är ju inte riktigt alltså. Det där är ju någonting annat alltså. Men konstigt. Men roligt faktiskt, tycker jag var skojigt. Men det var inte så många som reagerade på det. Det kunde vara lite speciell analys där kanske. Ja... Sen så vet inte jag liksom riktigt om vi behöver köra sådär supermycket mer i... Sverige ska som sagt hjälpa till att bygga upp Ukraina efter kriget, säger Zelensky, och utrikesdepartementet så liksom ställer sig lite frågande i det här. Och
Så. Och det är väl ungefär där vi står nu. Och sen kommer det här då, ja, koka ihop till vad det ska koka ihop. Och vi får väl anta att vi ska använda det här NATO-medlemskapet i någonting. Och det brukar väl då liksom inte det handla om, eller det har ju alltid handlat om att vi ska ut och resa en massa. Men den här gången känns det som att det ligger i farans riktning, att det handlar om att, ja, men då måste vi kanske ha hjälp då i det här. Och ja. Men kanske är så att Wilderäng får en poäng i sina böcker ändå. Alltså. Fast han inte riktigt på det sättet han har tänkt sig. Men ändå alltså. Det skulle kunna vara lite lacho. Det skulle ju vara så. Och jag menar, det är taktiskt kärnvapen. Ja, en jävla smäll alltså. Och den svenska kampviljan, den skulle ju komma som rännskita i skorna liksom. På en gång. Och Kina tycker ju att det gör ju ingenting. Det är Ukraina-frågan liksom. Det gör det inte någonstans annars. De har ju problem med, ja, ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter i alla fall. Så de lär ju inte säga emot. Nej, men bara hypotetiskt. Det skulle vara lite lätt som. Faktiskt. Men det är ju faktiskt lite skojigt om Wilderäng skulle få rätt fast han har fel. Ja, sådär. Det tycker jag är... Vore en, ja, lite dråplig ironi helt enkelt. Alltså. Sådär. Ja, faktiskt. Och det är mycket tjat om det där. Alltså med bygga upp och såna här prylar. Alltså jag vet inte. Mm. Ja, vi får se vad det blir. I slutändan av det här. Och men det kan väl bli så alltså efter då så att säga, när underlivsportlinet har haft klart med sina problem och står inför fait accompli och såna grejer, så får vi se. Men med det, kära vänner, så får vi väl nästan säga att vi har diskat av starten på den här veckan åtminstone, och sen får vi väl se om ja, vi hinner vänta till onsdag eller så kanske, eller så gör vi ju inte det, får vi köra direkt, för det kan ju vara så att det här går ju, tar en jävla fart liksom på en gång, och då får vi väl köra lite stridsledning i den delen då, sådär. Och ja, ni ska som alltid ha det största av tack för det ni gör i det här sammanhanget, och det här är fantastiskt. Och jag uppmanar alla alternativmedierna nu här att gör nu som era kamrater här gör och ta tag i det här på rätt sätt alltså, och adressera problemen för vad de är, och håll inte på chatten om att vi ska enas. Det viktiga är att vi enas. Nej, det är det inte. Det viktiga är vad vi enas kring. Inte att vi sitter och håller med varandra om fel saker som inte har med verkligheten att göra. Det är helt meningslöst alltså. Det viktiga är att ha en problemformulering i världen. Det är bättre att en person med rätt problemformulering än 10 miljoner med fel. Det är liksom så. Det här är inte skitsvårt alltså. Ja. Och som sagt, det är ju vad det är alltså. Kina kör på sitt sätt. Ryssland kör på sitt sätt. USA kör på sitt sätt. Det är koordinerat. Det måste man minnas nu alltså. I det här. Och Sveriges roll, den är det ingen som missar. Det är bara muthärvor. Och det gäller samma sak. Det handlar om den telekominfrastruktur som varje underrättelsetjänst måste ha för att kunna bedriva informationsinhämtning. Det handlar om den underrättelsetjänst utan vilken inget utrikesdepartement på hela jorden klarar sig. Så är det också. Med det, kära vänner, så tackar vi för den här måndagen och önskar er en trevlig måndagkväll, så hörs vi senast på onsdag. Hej!